Det är en helt annan tid idag. Vi i Sverige är ju inte så, vi är rätt så sekulära, så att religionen har inte den betydelsen. Men så man har en mycket större förståelse för katolicismen än det var för 500 år sedan. Så att, nej, vi har ju ingen statsreligion i Sverige längre, utan staten och kyrkan är skilda åt. Så att, nej, det finns inte idag. Det betyder det ju ganska mycket. Det kommer många människor från olika delar av Europa. Det är ju 27 år sedan påven var här senast. Men man firar ju minnet av reformationen. Och det är ju trevligt, därför man vill att de olika religionerna ska gå tillsammans. Och det är viktigt. Och påven är ju unik. Han kämpar ju mycket för inte bara det goda, utan också för fred, kvinnors rättigheter, som inte minst, som är väldigt viktigt. Alltså, det verkar ju vara en påve som han verkar i alla fall inte vilja vara lika beroende utav korrupt bank och konstiga kardinaler, och han vill ju försöka tydligen att vara en mild påve som är förlåtande och som är överseende och så. Det är bara vad jag har läst.